SD är Sveriges tredje största parti och de har blivit så stora nu att de inte kan fylla sina platser i kommunerna. Så frågan är, vart ska SD hitta sina ledamöter? Ja, och dessutom så är det ju bråttom att tillsätta de här platserna, ja. För annars kan det komma invandrare och ta dem. Ja. Just det. Vad säger du? Ja, alltså, jag kan inte se problemet. Alltså, det är väl inga problem, men det är väl bara boka upp en stor jävla jumpasal och så bara in med alla kandidater de kan hitta. Och sen så springer man in och så lägger man en chokladboll på bordet och så säger man, vad är det där? Ja. Va? Ja. Ja, men alltså, och skulle då alla svara chokladboll, ja. Då får man leta vidare. Ja. Enkelt, lackmuspapper, vad säger du? Ja, men det gäller att tänka kreativt. Ja. Varför kan de inte bara göra såna här platsannonser? Jag hittade faktiskt en annons från SD. Där. Platsannons? Ja, vi är ett glatt gäng. Mm. Vi tror att du är missnöjd, gillar att skriva apjävel, zigenare och hade Hitler så fel anonymt på nätet. Då har vi platsen för dig. Inga kunskaper krävs. Märk din ansökan, sha-la-la-la-la. Oj! Alltså, det är jättemycket idéer. Alltså, vad säger ni? Men Sverigedemokraterna måste ju börja leta ledamöter där de brukar leta, i brottsregistret. Mm. Det är det som... Nej, men på allvar, alltså, jag har en lista här på SDs nya riksdagsledamöter. Mm. Det är inte på skoj, utan det är så här. Runar Filper, dömd 13 gånger för bland annat misshandel, stöld och narkotikabrott. Roger Hedlund, dömd 2 gånger för misshandel. Carina Herrstedt, dömd 3 gånger för förtal. Marcus Wischel, dömd... Alltså, det här är ju inte ett politiskt parti. Det här är ju kris. Det är ju kriminellas revansch i samhället. Vi ska byta namn, tycker jag. Vi går vidare här.